Vi ska ju fostra demokratiska medborgare på den här skolan. Eller svenska skolan ska fostra demokratiska medborgare. Och då tycker jag att normkritik, det är ju liksom paraplyt för hela den här demokratiska processen. Det ska råda trygghet och trivsel, att man ska känna att man kan vara sig själv. Jag heter Sanna Silo och jag jobbar som lärare på Järvenskolan Tallås i Katrineholm. Om vi jämför den trygghetsenkäten som är nästa bild med hur det ser ut i år. Så kan vi också se att det har blivit en stor förbättring. Ja. Järvenskolan Tallås försöker arbeta normkritiskt därför att vi ser att det är ett tankesätt som ger eleverna mer utrymme och mer bekräftelse i vilka de är. Ja, vill du inte vara med så kan du sitta där. Annars får du sitta var du vill. Men det är det hörnet som är det bra i hörnet. Sen vi började arbeta mer aktivt med normkritisk pedagogik så har vi sett skillnader. Bland annat efter att vi införde nolltolerans mot skojbråk. Och det har det ju alltid varit i skolan. Det är klart att de inte får slåss. Men vi har verkligen skärpt upp de rutinerna. Och vi har förklarat väldigt noga för eleverna varför och vad det kan leda till i längden. Ni får anteckningar under tiden ni läser. Och ni ska försöka ha den här epoken som boken utspelar sig i bakhuvudet. Sen har vi också sett resultat på betygen. Att killarnas betyg har höjts något utan att det har skett på tjejernas bekostnad. Det kommer kollegor till mig och säger att Sanna, vet du vad, jag märkte igår, det var en situation i korridoren, jag gick förbi några som sa så här eller gjorde så här. Och för ett år sedan så hade jag aldrig reagerat på det, men nu blev jag jätteupprörd. Varför är det så här? Och måste killar verkligen passa in i de här snäva normerna där man inte får kramas, rörde det i det här fallet? Idag skulle vi ju styra upp vårt kommande tema. Ja, jag har gjort lite olika förslag på hur de kan se ut. Det är många som liksom har tänkt till och kommer på sig själva med saker som de inte har noterat förut. Vilket är väldigt roligt. Och särskilt när de kommer och berättar det så här. Vet du vad? Det här var så roligt. Jag heter Magdalena Norin och är rektor på Järvenskolan Tallås. För att det här arbetet ska genomsyra hela verksamheten så är det som en fast punkt på dagordningen. Så det behöver liksom få fäste och rulla på. Och det gör det ju lite tråkigt om man har det som en punkt på en dagordning. De största utmaningarna har inte varit att få med eleverna. Det kan man ju kanske tro att det är där liksom det stora jobbet ligger. Utan jag skulle vilja säga att den största utmaningen har egentligen varit att få med föräldrar och hela personalgruppen. När det gäller att försöka övertyga de som inte är övertygade, om det är ledningen eller om det är kollegor på skolan, så tror jag ändå att det är viktigt att landa i våra styrdokument. Det handlar inte om att lägga på någonting eller göra någonting utöver vårt uppdrag, utan det här är vårt uppdrag. Det här är någonting som vi behöver jobba med och som vi ska jobba med.